Jonathan Jonsson. Där inne Sandberg. Där inne Möller. Och vilken rössing! Snälla, rara. Han lockar den där. Han är vi har SM-slutspelets absolut mest häftiga räddning från Emil Larmi. Och är det inte stor innovationer i Växjö för det här, då kommer ni... Så börjar spelarna bli lite trötta, framförallt i Växjö. Missar Sandberg, skott från sidan. Det där vill jag se från bakom, alltså kameran bakom också. Har han verkligen pucken? Titta här, ligger trycket mot stolpen, missar där. Trycker med vänster benet, tar den med insidan, stöten! Lasse, oj. Släpp med klubban. Han plockar med insidan, stöten efter att ha släppt klubban. En klassisk räddning i ett SM-finalspel.